Men det känns bra. Bilen funkar. Vi måste bara hitta det där lilla extra på kvalet. Fattas en 2/10 i alla fall. Jag vet inte så mycket. Jag vet inte hur det var i tid efter andra BMW-bilar. Men... Första kvalet kört för Flash Engineering och en tredje plats. Och jag sa det till min ingenjör. Trea är bra mycket bättre än vad tvåa. Det var första racet där och jag hade tredje platsen så nära, men när jag hade tagit mig förbi Rickard som tog ju nästan hela loppet så fick jag nog himla wobbel alltså på bakhjulen. De försvann helt. Femma är väl okej. Okay. Det finns ju sämre. Rudolf fick ju ingen placering alls. Det här är ju en typ, alltså så här ska vi ta och mata på nu. Nu fick vi ingen seger den här gången, men det är liksom 16 försök till på att få den där segern. Ja, men vi fick ju teammästerskap. Och så leder vi teammästerskap, ja. Och sen är vi förarmästerskap, måste vi ligga bra till också. Ja, men det kändes riktigt skönt. Och mycket hellre ta en andra plats än att stå vid sidan av banan, eller att sitta i domartornet, som jag brukar göra.